Och välkomna hem till mig. Jag heter Noel och här bor jag. Jag gillar mycket att bygga med Lego. Jag har mycket Lego där och där. Sen när jag brukar komma hem från skolan och så brukar jag spela mycket på min dator här. Och idag så tänkte jag att vi skulle kolla på mig när jag bygger i Minecraft. Nu är jag klar med bygget. Vad tycker ni? Vad tror ni det kan vara? Ja, det är Jesu födelse. Här har vi Jesus. Och alla personer som dör. Lite får. Och herdarna. Nu ska jag läsa ur Lukas evangeliet. Tänk inte på hur ni ska få något att äta och dricka och oroa er inte. Allt sådant jagar hedningarna i världen efter. Men er fader vet att ni behöver detta. Sök istället hans rike, ska ni få det andra också. Var inte rädd, du lilla jord. Er fader har beslutat att ge riket. Sälj vad ni äger och ge åt de fattiga. Skaffa er en penningpung som inte slits ut. En outtömlig skatt i himlen dit ingen tjuv kan nå och ingen mal förstör. Ty, där er skatt är, där kommer också ert hjärta att vara. Thank you.